You gotta listen up, listen up. That's not it. God morgon alla underbara människor. Jag hoppas att ni mår bra idag. Jag mår bra. Jag har precis vaknat så jag har ingen aning om hur den här dagen kommer att bli. Men när jag spelar in denna videon så är det torsdag den 11 juli. Och jag kommer att lägga ut denna antagligen imorgon om jag orkar redigera den. På morgonen. För det är då ni ser den nu. Jag tänkte att vi skulle ha lite så här typ morgonmys tillsammans. Hur mysigt är inte det? Alltså jag tycker det är jättemysigt. Jag har lite fokus här. Jag har gjort kaffe. Och sen så har jag gjort havregrynsgröt. Och jag har i lågkalori äpplemos och mjölk. Och det, alltså det är min favorite breakfast of all. Så man kan säga att den här videon är en liten Q&A slash mukbang kanske. För jag frågade på min Instagram. Här är min Instagram. Jag kan tänka mig att många som följer mig här redan följer mig. Därför att jag har liksom tvingat dem att börja följa YouTube-kanal. Nej, skoja. Jag frågade i alla fall på min Instagram om lite frågor. För då jag har fått förslag. Jag brukar lägga ut och fråga vad vill ni att vi ska göra för videos. Och då har det kommit liksom bland annat Q&A, mukbang, där du bara sitter och pratar. Vilket jag inte förstår är kul, men det kanske är jättekul att kolla på. Jag vet att jag själv tycker det är jättekul. Alltså människor jag tycker om, som jag tycker är roliga, de gillar att kolla på vad de än gör. De kan sitta tysta i en timme, jag tycker fortfarande det är kul. Men det vill bara börja, för det har trillat in en hel del frågor här alltså. Så jag känner att det är nog bara att börja och svara. Så första frågan är, hur gammal var du när du rökte första gången? Mamma, om du tittar på det här klippet nu, då vill jag att du stänger av. Jag tror jag var 13 eller 14 första gången vi testade det i skolan. Jättedumt. Jag vet att det var året tsunamin var, för att alla tjejer i klassen testade tillsammans en dag, förutom en tjej, för hon var i Thailand under den här dagen. Och jag kommer ihåg detta så väl. Men jag tror väl att jag var 13-14. Tar vi nästa fråga som är ganska lik. Och det är hur gammal jag var första gången jag drack alkohol. Tror jag nu också, tyvärr. Alltså mamma, jag är jätteledsen om du lyssnar på detta just nu. So sorry. Nej, men ni vet hur det är, alltså man testar sig fram. Och jag rekommenderar ingen att varken röka eller dricka i den åldern. Men ibland är man ung och dum och tro mig, man straffas för det. Mina föräldrarna får reda på det direkt, så det är inte lönt. Hur gammal är jag? Pausa klippet nu och kommentera och skriv i kommentarsfältet vad ni tror. Jag är född 93. Alltså fyller jag 26 detta året. Och jag fyller i oktober, så jag är ett litet sent barn jag. Vill du skaffa barn och när så fall? Det roliga är att det är jättemånga som har ställt denna frågan. Om jag vill skaffa barn. Och jag vill absolut, absolut skaffa barn. Som ni ser så har ju min syster en dotter. Och jag passar henne rätt ofta. Eller väldigt ofta har jag henne med min syster. Men någon gång har jag henne själv. Dels för att jag vill liksom avlasta dem, så de kan få göra lite saker. Och för att jag älskar att vara med henne. Hon är skitrolig. Men jag vill absolut skaffa barn. Alltså verkligen, jag älskar barn. Men just nu, nej, vi måste först flytta ifrån där vi bor skulle jag säga. Och det är mer för att vi, vår lägenhet är en tvåa, eller lägenhetsradhus-ish. Det är en tvåa och
Alltså vi har knappt plats med oss själva. Vi har 3 djur, 2 katter och en hund. Alltså nej, vi har knappt plats med oss själva. Så att inte just nu, men vi vill absolut. Så jag skulle säga inom några år, kanske 2-3 år. Hur länge har du och din sambo varit tillsammans? Vi blev tillsammans för cirka 2,5 år sedan, skulle jag säga. Nästa fråga är hur gammal Kiara är. Och det är min hund, så jag tänker att vi kan väl kalla på henne. Här har vi Kiara och det är vår hund, eller ja, min, vår. Jag köpte den innan vi blev tillsammans, men nu är det ju vår. Hon är faktiskt lite mer än 5. Många tror att hon är äldre för att hon har lite så här, lite problem. Hon har lite grå nos, men det är för att hennes mamma var lite så här gråspräcklig i färgerna. Så Kiara har också blivit det. Hur kan du vara så fantastisk? I like that question. Nej, skojar. Jag vet inte. Det är bara så jag är och det är jättekul att du tycker att jag upplevs som fantastisk. Alltså det gör mig jätteglad. Alltså verkligen. Så tack så hemskt mycket för den frågan. Har du bott i Malmö hela ditt liv? Ja, det har jag. Jag har bara flyttat från mitt barndomshem till en lägenhet, från den lägenheten tillbaka hem till barndomshemmet för att det gick åt helvete. Och bodde väl hemma en vecka och sen så flyttade jag hit. Där jag bor nu med min sambo. Långsökt kanske, men ja. Och om du inte fick bo i Malmö, var hade du velat bo? Alltså jag gillar Göteborg. För att här är en fråga också när jag kommer till Göteborg. Och jag gillar Göteborg jättemycket. Men för det jag håller på med skulle jag nu säga Stockholm. Faktiskt. Känner du att Pride är viktigt för dig personligen? Eller bryr du dig inte? Det är så här. Att jag har varit tillsammans med tjejer faktiskt förut. Så att jag skulle inte kalla mig själv bisexuell, jag skulle kalla mig själv mer att jag faller för själva människan. Så det är nog därför jag får denna frågan. Självklart är Pride viktigt, för att jag tycker att det liksom visar kärleken, att all kärlek är tillåten. Så jag tycker det är jätteviktigt att det firas och att det är så pass många som vill vara med på det. Så absolut tycker jag det är viktigt och jag bryr mig om det. Jag själv har gått i Pride-tåget en gång. Vet inte om jag kommer göra det igen. Men jag stöttar det absolut. Och skulle jag råka liksom hamna i ett Pride-tåg, så kommer jag absolut gå där 20 år simma. För jag tycker absolut att det är något som ska firas. Mycket absolut, känner jag nu. Fiser du och Janni framför varandra? Alltså det är någonting som många faktiskt frågar, typ såhär, de vågar inte fisa framför sin partner. Ja, jag fiser framför honom, för att ärligt talat, man ska inte hålla sånt inne. Eller? Vad tycker ni? Jag tycker inte det är något man ska skämmas över, det är mänskligt. Hur många förhållanden har du haft? Ja, mina vänner. 1, 2, 3 och 4 med mitt förhållande nu. Det är så många liksom seriösa förhållanden jag har haft. Eller ja, det senaste var inte så jävla seriöst. Det behöver vi inte gå in på. Så att 4 skulle jag säga. Vill du gifta dig? Vill du skaffa barn? Hur många i så fall? Lite likt förra frågan. Men
Alltså jag skulle vilja ha en ring på mitt finger i alla fall. Sen om jag vill gifta mig. Vet inte. Alltså både ja och nej. Det är jättefint om man har liksom drömt om det hela sitt liv. Att man ska få gifta sig. Men. Oj, oj. Vad händer nu då? Man har liksom drömt om att man ska få gifta sig. Men. Oj. Det känns som att det liksom kräver mer planering och. Jag vet inte, alltså både ja och nej. Och barn har ju redan svarat på ja och hur många, två skulle jag nu säga i alla fall. Så de har varandra, så som jag och min syster har. Sen har jag fått en fråga om hur det är att jobba på Celsius, för det är där jag jobbar. Hur jag fick jobbet och hur mina arbetstider är. Det är jätteskönt att jobba på Celsius. Det är det. Alltså det är väldigt, väldigt fritt skulle jag säga, men det är liksom så här arbete under eget ansvar, vilket passar mig perfekt faktiskt. Ursäkta mig. Jag fick jobbet genom att jag var, jag tävlar mycket i fitness förut. Om ni skulle vilja säga att jag pratar om det någon gång och visar lite bilder och så här och ja, lite deep talk about that, så får ni säga till. Men jag tävlade liksom inom fitness, jag var på SM i Västerås. Där var min chef och stod med Celsius. Jag skulle ta en Celsius för jag var ambassadör. Och då sa jag, åh jag är ambassadör så du inte tror att jag snor en Celsius, jag får ta. Han bara, okej. Okay. Och sen så började vi prata där och sen så fick jag helt enkelt jobb. För det var en tjej som sa upp sig, om ni vet kanske vem Hanna Öberg är. Så jobbade hon på Celsius innan och hon sa upp sig. Så jag fick hennes tjänst-ish. Och nu har jag jobbat där i 4 år och mina arbetstider är 8-17. Om du vann 10 miljoner, vad skulle du ha gjort då? Om jag hade vunnit 10 miljoner, jag hade investerat, kan man säga investerat, i ett hus. För vi vill jättegärna bo i hus. Där vi vill ha stor trädgård för Kiara. Om man bara får drömma lite nu då. Stor trädgård för Kiara. Vi hade velat ha liksom ett rum med massa så klätterträ till katterna. Janne hade velat ha liksom ett rökrum där han kan röka sina cigarrer. Jag hade velat ha en stor walk-in closet. Jag hade gett pengar till min familj. Vi hade rest. Och sen... Jag hade faktiskt, jag tycker att cancer är en sjuk, äcklig jävla sjukdom. Så jag hade donerat pengar också till forskningen, både barncancerfonden, men alla sådana fonder som går. Jag försökte hjälpa så många som möjligt. Hur många länder har du varit i? Fan vad svårt. Jag vet inte, jag har varit i Spanien. Så Spanien räknas ju som ett land. Jag har varit i Kreta. Kreta är Grekland, va? Tror jag. Inte bara på länder. Jag har varit i USA. Jag har varit i London. Jag har varit i Berlin, Paris. Jag vet inte. Vi säger 8-9 ungefär. Vad gick du för linje på gymnasiet och vill du plugga vidare? Hör och häpna. Men jag gick... Musik! Jag gick musik. Och nej, jag vill inte plugga vidare. För att jag hade jättekul under mina 3 år på gymnasiet. Men det räckte så. Jag älskar musik, jag älskar att sjunga, jag har uppträtt mycket i mitt liv. Men det är inget jag skulle vilja jobba vidare med om jag inte kunde bli popstjärna. Gumman, ditt hår är överallt. Snyggaste klädesplagget du har, enligt dig. Ooh, that one's hard. Jag får klippa in en bild här på en outfit som jag älskar. Okej, då ska vi se. Ska vi gå vidare?
Vi har några frågor kvar, vilket är tur, för jag har lite frukost kvar också. Då ska vi se. Favorit YouTuber. Den var svår. Alltså jag vet inte ens om jag tycker om mig själv liksom. Ja, men jag ska säga favorit YouTuber. Jag kollar mycket på JLC också. JLC måste jag säga att jag älskar JLCs kanal. De är så fucking roliga. Allting de gör. Vad innebär ditt jobb? Mitt jobb innebär... Jag ska bara ta mina tabletter här. Och för er som undrar, vad är det för tabletter, gumman? Jag har en gång i tiden inte mått sådär superbra. Kände mig lite deprimerad, lite ångest, hjärtat slog lite för hårt, allting kändes jobbigt. Och då fick jag helt enkelt hjälp av läkaren på vårdcentralen. Och fick utskrivet lite tabletter så att jag ska kunna handskas med det här. Så det är Sertalin. Om någon annan också lider utav ångest, så you're not alone. Livet är inte alltid så perfekt. Då ska vi se. Mitt jobb innebär att jag är säljare för Celsius. Jag åker runt i Skåne och säljer in Celsius. Många ICA, Willys och Coop har ju redan Celsius. Men du vet, vi gör så att de ska få in mer volym. Man kanske fyller på i deras kyla, deras hylla, snyggar till, säljer in för kampanjer. Man ringer runt lite. Ja, men det är väldigt mycket, alltså som sagt, väldigt mycket under eget ansvar. Det är därför jag sitter väldigt mycket, alltså, eller har väldigt mycket tid till min Instagram. Många tänker, gud vad du laddar upp hela tiden, har inte du något jobb? Jo, det har jag. Men alltså typ 50% av tiden sitter jag i bilen. Och nej, jag laddar inte upp någonting när jag kör. Vilken är din favorittavla som du har? Favorittavla? Vad rolig fråga. Jag ska faktiskt, jag har den här bak, I'm gonna show you. Men det är två stycken som är mina favoriter. Och jag kommer fan alla byta ut dem, för de är perfekta. Så här har vi dem. Det är en tavla där det står together we are fucking perfect. Och så står det Janni och Josefin där nere. Och sen så har vi en till här då i köket där det står all you need is love and coffee. Sista frågan vi tar här nu, för annars kommer videon bli superlång. Det är om jag alltid har velat bo där jag bor just nu. Nej, gumman, så där var inte frågan. Vill du alltid bo där du bor nu? Jag vet inte om du menar i själva Malmö, eller om du menar i själva huset ish där vi bor. Men jag tolkar det som att, men jag svarar på båda, så svarar jag inte fel. Jag vill bo i Malmö, ja, men gärna utanför Malmö där det är lite lugnare. Där vi kan liksom skaffa familj, hus och ha det lugnt och skönt. Men så nej, vi vill inte bo kvar här. Men jag tror det var allt, för sen har det kommit ganska många liknande frågor också, liksom hur gammal jag är, om vi har planer på bebis kanske. Och det har jag ju svarat på, väldigt mycket bebisfrågor. Do you want me to have a baby? Men jag har väldigt mycket funderingar på videos, och man behöver videoidéer. Och det här tycker inte jag personligen är det roligaste. Absolut inte. Det är säkert många som kanske tycker det är kul att kolla på Q&A och mukbang. Allt sånt, och lär känna en person bättre. Så det hoppas jag att ni har gjort nu. Är det några fler frågor, så är det självklart bara att ställa dem. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på kanalen. Ni är bäst. Hej då.